2018 års pris i ekonomisk vetenskap till Alfred Nobels minne delas mellan två pristagare i år, William Nordhaus och Paul Romer. Det fick priset för att det studerat sambandet dels mellan innovationspolitik och tillväxt och dels sambandet då mellan tillväxt och klimatpåverkan. Ja, det här är till nytta nästan helt direkt genom Nordhaus forskning som ger ett svar på frågan hur höga bör koldioxidskatterna vara om vi vill förhindra att temperaturen ska gå upp med mer än 1,5 grad exempelvis. Den är till nytta lite mindre direkt men på lång sikt ändå på ett viktigt sätt genom Romers forskning som visar hur kan vi tänka på innovationspolitikens roll i att skapa en hållbar, långsiktig tillväxt.